Då ska vi se här. Vi har diagrammet som jag inte har med, utan det finns i boken. Det visar prisindex för bostadsrätter i Sverige under en tioårsperiod. Jag har Jakob som köpt en bostadsrätt för 820 000 kronor år 2009. Vi antar att priset har fyllt, fyllt Följt-index. Hur mycket sålde han lägenheten för år 2015? Så index 2009 det är 140. Det kan man läsa ur diagrammet. Och index 2015 det tolkar jag till 230. Så jag tittar på förändringsfaktor. Och den är då lika med förändringsfaktor för tillåret, det är 230. Dividerat med frånåret som är 140. Sådär. Så här har jag förändringsfaktorn. Och vill jag här då inte ta och förlora någonting i någon avrundning. Så tar jag och skriver här då förändringsfaktorn 230. 140 underdelar eller om jag vill så kan jag förenkla det här genom att dividera både täljar och nämnare med 10 så får jag 23 14-delar om jag vill. Och så multiplicerar det med 820 000 kronor Så 230 genom 140 gånger 820 000. Så. Och då får jag den där summan och den är ungefär lika med om vi avrundar till hela, tusentals, eh, ska vi se? Eh, hela tiotusentals kronor så att vi får tre värdesiffror här. Så blir det 1, 3, 5 och sen en nolla och 0, 0, 0. Så då är det här då lägenheten värd 1 350 000. Svar. Då sålde han. Han lägenheten för en miljon trehundrafemtio tusen kronor.